Det här kan ju också handla om ungdomar som tränar och hur de äter kopplat till sin träning tycker jag är jättespännande. Många dricker idag energidrycker och är det bra eller dåligt? På gymmen så dricker man kanske proteinshakes eller grenade aminosyror eller så. Och kanske att man inte har full koll på vilken effekt det har och om det behövs. Eller vad det egentligen är som behövs. Veganer och vegetarianer, det är det fler som blir hela tiden nu. Och där finns det ofta frågor runt omkring det. Och det man får i sig alternativt inte får i sig men behöver få i sig. Särskilt veganer behöver faktiskt tänka på några saker, väldigt viktiga saker när det gäller kosten. Så det kan vi gå igenom och se över. Sen är det ju också så att det finns väldigt många som egentligen funderar över får jag i mig det jag behöver när det gäller fetter till exempel? Hur är sammansättningen? Vitaminer, mineraler, får jag i mig det jag behöver i kosten? Och så vidare. Så att det är också ett område som är väldigt kärt för mig att jobba med. Oh, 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 oh,